Stora famnen startade sen på söndagar. Det var ett program där man skulle hylla vardagshjältar. Det finns ju många minnen därifrån också. Det finns ett minne har jag när du buggade med din pappa. Mm-hmm. Det var du ju inne. Och du fick upp flåset rätt bra där. Och så skulle du göra någon påa efteråt. Ja, det var direkt sändning så jag hade ju liksom inget val. Nej. Nej. Får vi se det? Får vi? Ja, vad härligt. På natten så är samhället stängt. Och för många människor så innebär sena kvällar och sena nätter ångest, oro och ensamhet. Men på Röda Korset där finns det en telefonjour. Och det är frivilliga människor som lyssnar och lindrar ensamheten. De kallas för jourhavande medmänniskor. Ja, men det var ju så allvarligt. Ja. Från det till jourhavande. Ja, visst, pappa. Det finns en annan. Ja, vi har en dans. Vi har en till. Det ska finnas en sån också. Så att du förstod att det är det. Nej, vi bryter det. Vi tar om det. Han trodde det var banning. Så han ville hela tiden bryta. Stanna banden, tjejer. Skratta så här. Vi måste köra om den. Vi börjar om från början. Tjejer, ni lurar. Ni lovar ju att ni inte skulle lura mig sådär. Nej! Jag fick till slut smyga fram och på nyheterna som ju var stenhårda att de skulle börja 19. Och så. Jag kommer strax nu se kommer oss vi ifrån början. Fick ni ordning på det? Nej, det här var resultatet. Ja, det här var det som gick ut. Men det här är lite så, alltså man tycker att det är för docusåpor är förnedrande. Det här är förnedrande. Det är allra högsta grad. Vad minns du allra bäst från det här? Det var ju just att få se alla de här faktiskt otroliga insatserna som gjordes både på liksom liten och väldigt stor nivå. Åse, vad minns du bäst? Ja, jag hade ju hand om den här lilla avdelningen då med Turbo. Hunden Turbo, en fantastisk hund som jag fick lära känna. Han var min programledarkollega. Han var ju alltså världens mest uppfostrade hund, väldresserade hund. Men det var, nej, inte just då. Och det var ganska skönt någonstans. Men nu borde kissa han och bajsa. Ja, det var mycket. Den där jagade jag också när du skulle på ett inslag. Då fick jag jaga den där kissen. För att inte han skulle springa in i bild. Ja, han var under publikläktaren så jag fick springa och krypa medan du stod och på ett inslag. Kristin, du hade lite uppdrag mitt i allt det här. Ja, du gjorde också en hel del. Vad minns du bäst? Jag tror det som är kanske starka som ligger kvar fortfarande som jag kan fundera på hur de har det. Det var när jag var i kvinnohemmet i Örebro. För där bodde ju också barn då som misshandlade kvinnor. Och där är några av de barnen som jag fortfarande känner för och undrar hur de har det. Och det var tufft. Det var tufft. Jag var jätteglad för att vara där men jag mådde väldigt dåligt när jag åkte hem. Så gjorde du faktiskt nu? Nej! Det var lite kul. Ja, nej! Barnen kallade den källaren för skräckkällaren. Men inte efter det där? Nej, det var till lekkällare istället.